I Grekland var fru Lysistrate född en 500 år före Kristus. Av blödande druvor var åker var gödd och säden stod stinn i vart visthus. Sköna konsterna stod då i härlig blom, av Fideas byggdes var egendom. Jag försäkrar er att hela Grekland var ett bedårande lekland. Då började Hellas ett krig på skämt, ty karar de med sig ju lika jämt. Från hus och hem de gick i krig, men räkningen gjorde de upp utan mig. Ty jag var en kvinna med huvudet på skaft av kött och blod, fast en klassisk. En sån skulle bara Europa haft den tid som var öknamnet Jassisk. De åderförkalkade statsmännen njöt sitt otium kondignitate. Men då lades plötsligt en näsa i blöt. Den tillhörde fru Lysistrate. Och nu är det än en gång aktuellt att kvinnan tar makten på jorden. En statsman kan nog tänka ideellt, men kvinnan ser tvärs genom orden. Jag är ej pacifist, nej beväpnad står jag mot det krig som om några år säkert kommer, och mig det finns vapen. Idag emot den galenskapen. På min tid då fanns San Francisco ej, och kvinnorna ropade ej på Pompeji när vi handlade, och det var vår bedrift. Mitt vapen mot männen, det var deras drift. Ty jag var en kvinna med huvudet på skaft och skön som en Milo med armar. Med dem jag på avstånd höll krigarens saft, hur hungern en skrek i hans tarmar. Med lidelsen spänd inte bristningens gräns, snart tyckte om nåd det kavate. Tills freden var sluten förbjöds var potens. I Attica av Lysistrate.